Hej och välkomna till dagens sändning med MP3 som kommer att presentera rapporten för det fjärde kvartalet 2025. Efter presentationen kommer det hållas en Q&A, så om ni har några frågor till bolaget så kan ni skicka in dem i formuläret till höger. Och med det sagt så lämnar jag över ordet till er. Tack så mycket för det och tack för alla som är med och lyssnar denna fredag eftermiddag. Jag tänkte bara börja och dra kvartalet lite grann, så om vi bläddrar ett steg till highlights för kvartalet. Så det första är väl just att det är en fortsatt stabil verksamhet som MP3 bedriver. Den är stabil tillväxtverksamhet och tittar vi på kvartalet så har vi tillträtt fastigheter för ungefär 700 miljoner. Vi har signerat förvärv som ska tillträdas inom kort på 140 miljoner kronor. Och vi har investerat i vår projektverksamhet under kvartalet ungefär 250 miljoner kronor. Tittar vi på marknaden så är det fortsatt en positiv nettouthyrning. Det är 22 miljoner kronor under kvartalet. Dras upp av en större uthyrning i Gävle där vi tidigare då tillät en hyresgäst att förtidslösa sitt avtal mot en engångsersättning. Och lokalen är nu fullt uthyrd och därav så är det något högre nettouthyrning i Q4 än normalt. Vi ser att det är vi har hela tiden sagt att det är en stabil konjunktur i våra regioner. Men vi ser också att hyresmarknaden kontinuerligt går åt rätt håll. Sakta men säkert, men åt rätt håll. Styrelsen föreslår en utdelning per stamaktie om 6,40 och per preferensaktie med 2 kronor. Samtliga då att betalas ut vid 4 tillfällen under året. En tillväxt i utdelningen på 23%. Vår prognos, vår bästa gissning för 2026 med vårt befintliga bestånd och de förvärv som vi känner till och har genomfört är då ett förvaltningsresultat om 1 180 miljoner kronor för året i förvaltningsresultat. Det är 7% ökning utifrån årets resultat 2025 och en ökning med 15% ungefär från fjolårets första prognos som vi då hade. Om vi bläddrar vidare till nästa sida så tar vi då höjdpunkterna för helåret, så har det varit ett transaktionsintensivt år där vi har genomfört förvärv tillträtt för ungefär 2 miljarder kronor. Vi avyttrade ett bestånd i början på året men som vi avträdde vid halvårsskiftet ungefär på drygt 550 miljoner ungefär. Det stora värdet låg primärt i Kiruna och i en retail park i Kiruna då. Vi har fortsatt god efterfrågan i projekt så att ungefär 800 miljoner kronor har vi investerat i vårt bestånd i nyproduktion och projekt under året. Projekt är någonting vi ser väldigt positivt på. Vi har en högre yield på dem. Vi får bättre underhållna fastigheter på det sättet. Mer tillgodosedda för våra hyresgäster. Och allt som oftast är det också en hållbarhetsprofil i våra projekt. Därav ser vi positivt på att ha en fortsatt utökad projektverksamhet under kommande period. Tittar vi på våra finansiering så har vi under året förändrat vår belåningspolicy där vi nu säger att den maximalt ska uppgå till 60%. Förr hade vi 55-65%. Vi har en ambition att idag ligga mellan 50-55 primärt. Vi har under året emitterat preferensaktier och tagit in 400 miljoner kronor som då har gått till tillväxten. Vi har refinansierat obligationer där vi gjorde den bästa eller lägsta kupongen någonsin på 215 baspunkter. Att jämföra där vi kommer från det vi refinansierar som då är över 500 punkter. Men som tog upp då för 2-3 år sedan i en annan marknad. Det har varit en stark drivkraft i finansieringen där vi också har då refinansierat 8 miljarder
under föregående år. Så en stor del av vår bankportfölj har refinansierats under 2025. Där vi också har sett krympande marginaler från bank som Håkan kommer att gå in mer på inom kort. Jag nämnde nettouthyrningen för kvartalet och för helåret så uppgår den till 52 miljoner kronor. Det är en stabil överskottsgrad, det är en stabil vakansgrad. Det är 8% vakans idag. Och det har legat på mellan 6-8% under de sista 7 åren åtminstone. Så det är en väldigt stabil marknad så som vi tycker att det är än idag. Vår diversifiering fortsätter att öka. Det är ju mycket därför vi ser att tillväxten är viktig för NP3. Så förutom att vi bibehåller vår finansiella styrka med minst samma nivå som vi ligger på, vi vill gärna förbättra den ytterligare, så har vi också en fortsatt diversifiering. Det vill säga en fortsatt riskspridning. Det är då allt annat lika en mindre risk i NP3 vid varje transaktion som vi genomför. Och det är vad vi vill fortsätta med även under 2026 och framöver. Fokus kassaflöde, fokus diversifiering, fokus tillväxt av vårt resultat och bolag. Om vi då bläddrar vidare så ser vi måluppfyllelsen för helåren. Vi har då på de 2 axlarna på höger sida så har vi då vår tillväxt i förvaltningsresultat per stamaktie som vi då har som mål att över en 5-årsperiod ha 12% som minst. Och det är också vad vi nu landar på för den föregående 5-årsperioden. Vi ser också goda förutsättningar att fortsätta nå den 12-procentiga tillväxten framgent. Avkastning på eget kapital är grafen under, där vi har som mål att avkasta 15% på eget kapital före betald skatt. Och ser vi så uppgår det till 19% för de 5 åren. Jag vet inte om det är någonting att tillägga, annars går vi vidare för en kort summering av helåret. Så vi vänder blad då till, och där ser vi då att hyresintäkterna uppgår till nästan 2,3 miljarder. Det är 14% upp från i fjol. Vi har ett förvaltningsresultat på 1,1 miljard, 26% upp. Och per stamaktie är det 20% upp från i fjol, 16 kronor och 33 öre. Jag har nämnt vår uthyrningsgrad, men vi fortsätter att hålla i våran volt. Den är 4,1 år. Det är en viktig tal för oss att fortsätta upprätthålla. Så vi har ett stabilt kassaflöde att utgå ifrån. Det är med vårt kassaflöde vi kan fortsätta ha en tillväxt. Därför vill vi gärna låsa in ett stabilt, tryggt och högt kassaflöde även framgent. Jag nämnde just diversifieringen och vi ser det på ökningen av antalet hyresavtal som då är en stor del av vår diversifiering, antal hyresavtal. Antal byggnader är också en del av det och där ser vi att de uppgår nu till 633 byggnader att jämföra med 554 i fjol. Fastighetsvärde per kvadrat har gått upp något till 11 000 kronor. Vi har en värderingsyield på 7,08. Det är väldigt likt 7,1 som det var i fjol. Så det är en väldigt liten yieldjustering. Yieldjustering ger då 52 miljoner i värdeförändring för året. Medan då kassaflöde, det som vi verkligen fokuserar på, ger 450 miljoner kronor. Och vi har en positiv kassaflödes värderingsuppgång, eller vad jag ska säga, i samtliga våra segment, det vill säga samtliga orter. Och vi har det i samtliga typer av fastigheter som vi äger. Fokus är kassaflöde och så kommer det också fortsätta vara. Om vi då bläddrar vidare till nästa sida så ser vi just vår hyresgästmix. Den har förändrats något under sista kvartalet där vi har fått välkomna några nya varumärken och i lite ny ordning. Där polisen nu har gått upp till att vara vår största hyresgäst till exempel.
Våra 10 största hyresgäster står för 13% av vårt hyresvärde. Det vill säga en väldigt liten andel totalt sett på de 10 största. Och då är det som vanligt, det är inte 10 hyresavtal utan det är spritt på 155 stycken hyresavtal. Så även underliggande på de 10 största hyresgästerna, på de 13%, så är det spritt på väldigt många hyresavtal. Och det är som sagt var något som vi verkligen har fokuserat på under alla år sedan vi startade bolaget. Och vi kommer fortsätta att fokusera på det även framgent. För just diversifiering är något som vi ser som den bästa riskspridningen vi kan ha. Och även just också att det är olika typer av industrisegment som vi då riktar oss mot för våra hyresbetalare. Det gör också att när en marknad går dåligt går en annan bra. Alla marknader går inte dåligt samtidigt, så vi har också en lägre risk när vi ser på hyresinbetalningar. Och det är som sagt var viktigt för bolagets stabila kassaflöden. Vi har fortsatt en låg, eller det är samma andel hyresinbetalningar, så vi ser heller ingen försämrad betalningsstruktur bland våra hyresgäster när vi följer upp de nyckeltalen. Så att vi ser fortfarande att vi har en stabil hyresgästmix, stabila inbetalare, ett stabilt kassaflöde underliggande. Om vi vänder blad så kommer vi in på finansieringen, så överlåter jag till Håkan Wallin, CFO på bolaget. Ja, men jättebra. Några ord om finansieringsstrukturen det här sista kvartalet och året som har gått till ända. Tittar vi på våra räntebärande skulder så har de ökat ungefär 1,5 miljard. Och det är väl i linje då med våra investeringar och den belåningsgrad vi har. Den ambition vi har att belåningsgraden ska vara på lite över 50%. Vi har varit aktiva i finansmarknaden. Vi har varit ute och refinansierat på banksidan som Andreas då berättade. Ungefär 8 miljarder har vi refinansierat. Och vi har gått då på löptider 3 till 5 år. Det vill säga snitt 4 år. Och vi har kunnat gjort det också på bättre marginaler än historiskt sett om vi går tillbaka 1-2 år i tiden. Tittar vi då en större del av de här 8 miljarderna gjorde vi första halvåret. Vi gjorde dem ungefär på 150 punkter och nu har vi till och med kunnat gjort det bättre när det gäller lånemarginalerna då. Det sista kvartalet har vi gjort ungefär 1,5 miljarder. Så det är en positiv där, och det är klart att bankerna, vi känner att vi har förbättrat vår attraktivitet som långivare hos bankerna, och det är ju någonting vi utnyttjar som ett större bolag och stabilt bolag när det gäller lönsamheten. Vi tittar också på vår räntebindning och den ligger ungefär kring 2 år. Och det är också, om vi ska guida lite, det är där vi avser att ligga. Vi har också en räntesäkring i bolaget om vi tittar på i förhållande till våran skuldportfölj på lite över 50%. Och det är också det vi navigerar utifrån även framgent här. Jag nämnde då att vi har lyckats då göra refinansieringar och tagit upp nya lån också på förbättrade villkor. Och det är en av anledningarna också då att bolagets genomsnittsränta vid utgången av året har minskat jämfört med vad den var sista december 2024. Så att den låg faktiskt, vi fick ner den under 4%, 3,95. Och det är klart att orsakerna till det här, det är ju en lägre Stibor, lägre lånemarginaler, och sen på andra sidan då som har kostat lite mer, det är våra räntesäkringar. Men de är viktiga för oss att hålla i här också framgent för bolaget för att ändå balansera risken i det här. Och givetvis har det här också då medfört då att vårat nyckeltal också har förbättrats också när det gäller räntetäckningsgraden i ICR som är uppe på 2,8 gånger. Jag nämnde då att vi har en LTV ungefär på lite över 50%, 51%. Någonting vi också kommer bra ut, och det visar också stabiliteten också, det är våran skuldkvot, net debt to EBITDA på engelska, som ligger lite över 8 gånger, vilket är positivt. Tittar vi också på våran förfallostruktur också som är till höger övre hörnet då, på den här bilden också, så kan vi se att vi har begränsade förfall om vi tittar 1 år framåt och 2 år framåt i tiden också på banksidan och obligationssidan. Vår ambition är också att sprida ut det här så mycket som möjligt
och ta hand om förfallen också i god tid. Sen kan man då titta, om man tittar på förfallen 2 till 3 år framåt, så ser vi att staplarna är lite högre, men de här ligger inte heller precis vid ett kvartal, utan de är utspridda över året. Tittar vi då lite vad som är nära förestående för oss här, förutom då att ta hand om de förfallen på banksidan, så har vi ett obligationsförfall i december i år, och det kan vi agera på om vi betalar upp lite redan nu i mars, och vi kan även göra det då på par om vi ger ut en ny obligation i juni. Och det här obligationslånet löper ju med 525 punkter kupong. Så här kan vi ju då se en förbättringspotential jämfört då med den senaste obligationen som vi gjorde i augusti år, som var på 215 punkter. Sen har vi också ett förfall i obligationsmarknaden augusti 27, och det löper med 375 punkter kupong, och där har vi också potentialen. Så allt annat lika så ser det positivt ut på finansieringssidan. Vi bedömer också att det finns möjligheter till förbättringar här och jobba med det här i takt med att vi håller i våra räntesäkring också. Vi har också en bra likviditet i bolaget. Vi har en förberedelse också för vi lever i en väldigt osäker värld när det gäller geopolitiska förändringar som kan ske väldigt snabbt. Men vi har så att säga säkrat upp det och bra buffert, och vi har också då en tillgänglig likviditet ungefär på 700 miljoner. Så allt annat lika så känner vi oss komfortabla med hur det ser ut idag på finansieringssidan. Ja, tack så mycket. Och då vänder vi blad, så lämnar jag över ordet till Elin Nordlander, hållbarhetschef på bolaget. Tack. Vi börjar med de övergripande miljömålen och MP3s utsläppsmål, där scope 1 och 2 ska minska med 42% och scope 3 ska minska med 25% till 2030. MP3 ska nå netto noll år 2045 och målen är validerade av Science Based Targets. Vi har den totala energiförbrukningen som ska minska med 20% till och med utgången av 2025 jämfört med 2017. Och här kan vi hänvisa till bolagets hemsida för att läsa mer om MP3s nya hållbarhetsmål. Sedan har vi den gröna portföljen som ska växa då med 25% per år. Den består i huvudsak av topp 15 mest energieffektiva byggnader enligt Boverkets gränsvärde. Och sen ska vi höja energiklass från EFG på 10 fastigheter per år fram till 2033. Går vi vidare och kollar på den gröna portföljen så ser vi per fjärde kvartalet att vi haft en tillväxt på 30% och att den då uppgår till 7,6 miljarder. Kollar vi vidare på förbättrad energiprestanda så har 22 byggnader lyfts till en förbättrad energiklass efter genomförda åtgärder från tidigare energiklass EFG. Och med ett viktat förbättrat primärenergital som gått från 158 kilowattimmar per kvadratmeter till 78. Vi har också som alltid med ett exempel på ett energiprojekt, den här gången i Västerås. Det är ett pågående projekt där fokus har varit att byta ventilationsaggregat och installera styrutrustning. Och det är en investeringskostnad på ungefär 1,1 miljon till en avkastning på 16% och en förväntad energibesparing om 9%. Tack så mycket Elin. Om vi då går över till nästa sida som då är vår sista sida. Så just så MP3s ryggrad är ju just den höga diversifieringen som vi har i många dimensioner i bolaget. När vi pratar om antalet byggnader, antalet hyresgäster, antalet hyresavtal och antalet segment och orter vi faktiskt investerar i. Det är vår marknad och vår närhet till våra marknader. Att vi har våra 8 affärsområden, våra 12 lokala uthyrningskontor gör just att vi är väldigt nära det lokala näringslivet. Väldigt nära våra hyresgäster och på det sättet vet vad som händer och kan på det sättet parera marknadens förutsättningar och utmaningar på det. Vi har en stabil hyresmarknad. Vi tycker att det har varit stabilt hela tiden och vi tycker att den är lite uppåtgående. Den är lite positiv. Vi har en yield och en bra yield spread. Värderingsyielden ligger på 7,08 som jag sa. Det är
ner några få punkter, det vill säga väldigt flat yield. Vi har en stabil överskottsgrad och en stabil vakansgrad. Det gör att kassaflödet i NP3 är fortsatt stabilt. Hållbarhet. Vi har fortsatt fokus på hållbarhet och just på de sämsta fastigheterna när det gäller just energi. Vi försöker att lyfta dem allt eftersom vi vill minska vårt klimatavtryck och göra det kontinuerligt. Och där är projekten en väldigt viktig del i det arbetet. För det är i projekt som när vi investerar, som Elin precis nämnde, vi får en väldigt bra avkastning på investerat kapital. Vi minskar vårt klimatavtryck och våra hyresgästers klimatavtryck via energiminskningar. Och vi får bättre inomhusmiljö och en bättre underhållen fastighet. Så det är projektverksamheten är en stor och viktig grund för oss även fortsättningsvis. Tittar vi på tillväxt så har vi haft en tillväxt under året som jag nämnt. 26% i förvaltningsresultatet och vi ser framför oss att NP3 fortsättningsvis även ska vara ett tillväxtbolag. Vi är redo och vi har kapacitet att fortsätta investera och det hoppas jag att vi ska hitta möjligheter att kunna göra även framgent. Därmed lämnar vi över ordet och sista sidan som då är Q&A. Tack så mycket för presentationen. Precis som du nämnde så kör vi igång med lite Q&A här. Och den första frågan lyder: vilken uthyrningsgrad siktar ni på vid utgången av 2026 med tanke på den betydande volymen hyreskontrakt som förfaller framöver? Och i det sammanhanget är en positiv hyresreversion på 10% fortfarande ett realistiskt antagande för 2026? Om vi börjar då, så vi ser fortsatt att vi ska ligga på 7-8% ungefär. Det är vad vi tror att vi kommer ligga på vid utgången. Återköpen, vad man ska kalla det för. Det är väldigt få som lämnar oss, även om det är många avtal som förfaller. Så är det ju på det sättet det ser ut kontinuerligt. Och det är väldigt få som ändå lämnar sina lokaler. Det är historiskt och det tror vi även kommer hålla i sig framgent. Vi ser framför oss att vi ska kunna stärka uthyrningsgrader under året. Och givet att vi ser en positiv marknad. Däremot så är det svårt när vi säger att vi kan höja 10%, så är det över tid. Hyresavtal ska falla först och främst. Man måste på något vis ha någonting att utgå ifrån att kunna omförhandla. Och vi måste också vara i en marknad som då tillåter det. Under de senaste åren när lågkonjunkturen har varit sämre så har vi valt att i vissa tillfällen kanske låta hyrorna vara stabila och fasta en hyresperiod till istället för att nu i en marknad som har varit omförhandla på det sättet. De uppenbara med betydande för låga hyror har naturligtvis omförhandlat, men inte de som kanske är 10% nivå. De har vi valt att låta rulla på under befintliga villkor. Så att 10% det är sagt och vi tycker fortfarande att vi har den potentialen, men den är över tid och hyresavtal ska också komma till omförhandlingssituationer innan vi kan se de 10%. Så vi tror att vi ska kunna fortsätta lyfta hyror med ungefär 1% över KPI och då kommer vi vara nöjda med det. Jag kommer inte ihåg om det var någon mer fråga i den där. Jag tror du fick med det mesta där. Om vi går vidare där, kan ni dela er syn på investeringsmarknaden under 2025 jämfört med 2024? Jag tänker särskilt på att cirka 4,5 miljarder kronor investerades i Norrland under 2024. Men vi tycker att investeringsmarknaden har blivit bättre under 2025 och vi ser goda förutsättningar att fortsätta vara en del av investerarmarknaden under 2026. Gilderna har nog varit ganska konstanta, men givet då att det har varit en finansieringsmarknad som har blivit bättre under senaste perioden så har transaktionsmarknaden kommit igång och det gör också att jag tror fler och fler kommer titta på möjligheten att kanske ompositionera sig eller dylikt och det kommer öppna
upp och ge möjligheter för NP3. Så jag ser positivt på investerarmarknaden under kommande period. Jag tycker den blev bättre 25 jämfört med 24 och jag tror den kommer förbättras ytterligare. Tack så mycket för det. Då går vi vidare här till en dubbelfråga egentligen. Har ni övervägt att utnyttja er nuvarande värdering genom en företrädesemission, vilket skulle kunna vara värdeskapande både för FFO per aktie och substansvärde per aktie? Samt är möjligheten till förvärv mer begränsade i era kärnmarknader och i så fall skulle en vidare expansion längre söderut kunna vara ett strategiskt alternativ? Någon företrädesemission är ingenting vi tittar på. Vi ser att vi ska kunna nå vår tillväxt om 12% som vi är kapitaliserade idag. Och då tycker vi att det är det bästa sätt vi kan allokera kapitalet på för våra aktieägare. Fler aktier och med att vi skulle printa mer aktier skulle absolut vara till nytta för vårt NAV. Men vi fokuserar primärt på kassaflöde per aktie och det skulle inte vara positivt för det. Utan då måste vi växa in ännu snabbare takt. Och är det någonting som vi vill vara väldigt noggrann med så är det hur vi investerar våra aktieägares pengar. Och att då ta på oss fler aktier behöver investera ytterligare. Det ser vi inte att vi behöver göra idag. Det kan komma sådana möjligheter eller sådana, om vi hittar större förvärv, absolut så kan det komma på tal. Men då bygger också på att det finns större förvärv som vi känner är värdedrivande för våra aktieägare. Men vi tror vi kan nå våra nyckeltal i alla fall och våra förvärvstal. Så vi ser inget behov idag. Tack så mycket. Och lite andra delen av frågan där, skulle en expansion mer söderut kunna vara ett strategiskt alternativ? Absolut. Vi får ju se liksom, vi tittar hela tiden på affärer runt om. Vi kommer hela tiden utvärdera allt vi tittar på naturligtvis för att se vart ska NP3 vara idag, vart ska det vara imorgon, vart ska det vara i framtiden. Och det gäller för oss att positionera bolaget hela tiden för att vara rätt över tid. Så att vi tittar och utvärderar hela tiden. Men är det någonting som vi hela tiden kommer fokusera på så är vår affärsmodell. Och det är att vi ska vara nära våra investeringar, nära våra hyresgäster och vara då lokal i vår marknad. Så ska vi titta på södra Sverige eller någon annan så ska vi också veta att vi har kapacitet att vara nära den marknaden innan. Det vill säga starta kontor eller hitta rätt förutsättning för det. Tack så mycket. Kan ni säga något om projektvolymen för 2026? Nej, men som jag sa, den ligger på 800 miljoner för 2025 och vi ser framför oss att det kommer växa något under 2026. Det är väl egentligen vad vi ser. Men sen som sagt beror det väldigt mycket på vilka möjligheter vi hittar, vilka hyresgäster som vi förhandlar med och dylikt. Och det kommunicerar vi allt eftersom året går. Tack så mycket. Ser ni möjligheter att förvärva för mer än 2 miljarder 2026? Om vi ser möjligheter till det. Ja, precis. Ser ni möjligheter att förvärva för mer än 2 miljarder 2026? Det är lite samma sak. Vi utvärderar hela tiden förvärv och som sagt var så får vi se vad som kommer upp och vad vi tycker är då värdedrivande för våra aktieägare. Men att vi ska kunna växa under 2026 med projekt och kunna växa med förvärv, det kommer vi att fokusera på. Sen i vilken takt det sker och när under året det sker och vart det sker, det får vi återkomma med allt eftersom. Men att vi har möjlighet att förvärva rent allokeringsmässigt sett och det har vi. Men vi får se också vilka möjligheter som finns och vart vi kan hitta bäst förvärv. Tack så mycket. Vad tror ni om snitträntan för 2026 givet det ni vet idag? Jag kommenterar ju då att snitträntan vid utgången av året var 3,95 och ska vi ge någon guidance här, det är för oss, vi styr ju det här efter hur Stibor ser ut och så vidare och hur kurvorna ser ut och även vad det kostar att säkra som jag varit inne på. Så att ska vi ge någon guidance här så ger vi på det vad den utgående snitträntan är och det är så vi styr verksamheten efter. Sen hoppas vi att vi kan förbättra det här, men om vi ska ge någon typ av tycke i det här så är det den bästa guidance vi kan ge.
Tack så mycket. Hur gradvis och i vilken magnitud förväntar ni er att den starka nettouthyrningen ni haft de senaste 12 månaderna påverkar uthyrningsgraden som har sjunkit under samma period? Den kommer bara påverka marginellt skulle jag säga. Men som jag sa, vi kommer under 2026 fortsätta arbeta för att minska vakansgraden. Vi hoppas ju att komma ner till 7% i slutet av året. Men det är ett stort jobb här under året för att nå det målet. Stort tack, det var alla frågor vi hade, så tack till alla som har tittat och tack till MP3 som har presenterat det idag. Ni får en trevlig helg när det börjar. Tack så mycket. Tack så mycket.